Ja, återigen en härlig presentation från Marcus. Han la upp lika fräckt och fint i semifinalerna. Ja. Och Ankan var väl presenterad. När du gick igenom tillagningsmetoderna tidigare så var jag på väg att börja prata om det här med den naturliga uppläggningen. Och det här är verkligen en sån här väldigt naturlig och enkel uppläggning. Det tar lång tid att lägga upp det här enkla, men det är väldigt vackert och det ser väldigt smakfullt ut. Valet av att lägga då huvudingrediensen i mitten, man lägger grönsakerna på sidan och gör att du kan hälla såsen på hela den sidan. Det är ett smart val tycker jag. Ja. Du kan blanda hur du vill sen. Lite spännande presentation med såsen som har lite olika konsistenser men även olika innehåll som gör att den blir vacker att titta på som en apar helt enkelt. Mm. Lite olja och sen så ska vi kolla vad det röda är här. Det är nog någon annan liten sås. Vad var drager den? Vi kollar med Marcus när han kommer upp. Rostad gräddsky kallar Marcus den. Det finns, rubriken på rätten är smörbakad skrej med halstad pilgrimsmussla serveras med broccoli och sjö. Korallkräm, broccoli, igen, syrad gurka, purjolök, pepparrot, hasselnöt och rostad gräddsky. En fin, fräsch, härlig anrättning där då Marcus har valt att ta skrejen på den låga innetemperaturen, 38 grader. Ska vi vänta in honom? Där kom han! Nej, ja, ja. Hoppa in i mitten! Tack. In i mitten. Där har du en mikrofon. Ska jag få eller? Ja, du har headset. Ja. Wow. Du, vi vill att du kör. Ni fick den där, ja. Just det. Vadå? En annan på den? Men det är lite plast där kvar. Det var den som inte gick till juryn. Jaha, jaha. Ja, visst. Ja. Den här... Det bjuder jag på. Men du håller den inpackad extra länge helt enkelt. Det är därför den är så... Jag tänkte att det var saftig den ser ut. Ja, så var det. Så fint. Vi hoppar över det där då. Ja, hoppar över den. Det har inte vi bortser från det där. Berätta om din tanke med rätten och komponeringen. Tanken, det är ganska enkelt. Du ville bygga... Alltså först i början ville jag bygga en levande tallrik. Tack, den här kommer vi ställa där. Ja. Med färgerna, grönt och vitt, försöka bygga på dem. Det har varit broccoli naturligt, purjolök, gurka. Fisken är vita, sen såsen där. Bara slänger upp alla skrov, huvudet och allt, stoppar in i ugnen. På med grädde så blir lite den här fiskgratängkänslan liksom. Går ihop lite med broccolin där. Mm. Lite hasselnötter, få upp krispigheten, en hasselnötskräm där i botten under gurkan. Gurkan är syrad i citronsocker och så är det lite pepparrot i på slutet bara för att få till en liten... Där ja. Mm. Tar även lite hasselnötskrämen där, då blir det gott. Fisken och skallapen är ju perfekt tillagad. Ja. Stekte, Amin kom i Ines och stekte pilgrimsmusslorna precis. Så de var väl klara 3 minuter innan. Försöka hålla den känslan med nystekt. Känns skönt. Känns ju bra då att komma in och få med och laga mat nu liksom. Det blir lite att om man har en bra komi kanske det blir lite så, men jag vet inte. Men, det, man får ju... men du vågade lägga ut stekningarna av musslan? Ja. Det är... hellre att den är bra stekt och kanske 2 grader över sen den är nystekt än att den är understekt och en bra yta för en kvart sedan. Känslan helt jag har i alla fall. Helt. Jag får en liten rökt smak här, stämmer det eller? Nej. Jaså? Nej. Det här askan som du har på. Ja, det är askan där ja. Det är en purjolöksaska. Rullar runt broccolin i purjolöksaska. Sen drar jag lite purjolöksaska ovanpå. Så man får lite grillkänsla på det också ifrån purjolöken då. Du sa ju att det kändes som en vanlig dag på jobbet. Ja. Gjorde det hela tiden i 5,5 timme? Ja, fram tills man skulle lägga upp sås för prinsen. Då var det väl, kändes det lite mer allvarligt kanske. Men annars kändes det som en vanlig dag. Okej. Okay. Ankan, lite nytt grepp att rangera. Har vi aldrig gjort förr. Nej. Hur kändes det att lämna köket och gå framför juryn? Och... Ja, man lämnar ju sin trygghetszon. Det känns så där. Jag tyckte ändå att jag lyckades fokusera under trangeringen. Jag tyckte att jag gick över i 30 sekunder, men det räknas ju inte. Så då får man ju vara nöjd med det här. Liksom. Tallrikarna som gick, ja, det var liksom, det som gick ut, det var det jag hade lagat på träningarna på den också i alla fall. Så att, ankan tyckte jag var ett bra steg i alla fall. Vissa kanske tyckte att de var lite över. Vissa, jag vet inte. Det är ju en definitionsfråga.
Det kändes hela tiden, det har känts hela tiden under dagen som att du har haft ett bra flyt. Ja. Du har legat bra till i tid. Nej, men ingen stress, utan en helt harmonisk dag på jobbet, som du sa. Ja, jag hade stressen i morse. Jag var uppe vid 6. Sprang över till restaurant Griffin och lånade lite grejer. Farsan kom med en skärbräda, trancheringen ska gå brädan 6:30. Så det var lite grejer på morgonen, men sen var det ju fixat. Då var det ju lugnt. Sen var det bara att köra på. Ja. Jag tycker du har gjort jättegod mat. Härligt resultat med fisken här. Perfekt tillagad. Mm. Intressant att du valde lite högre temperatur och lägre innertemperatur. Ja. Om man jämför med Sebastian som körde 42 hela vägen. Det, ja, vilken var bäst då? Det blir två olika resultat. Blir det. 42 grader blir lite glasigare hela. Ja, den här blir supersaftig och flaky också, fast den blir lite fastare då. Det blir lite mer nybakad känsla på kanske. Så att, ja, det är lite häftigt att det blir lite skillnad så. Bra. Gott. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Bra jobbat.